God eftermiddag och välkomna till det här sista föreläsningstillfället i programmeringsdelen av er introduktionskurs. Idag ska vi prata lite grann om, ja, det är lite olika saker, men mest kommer det att handla om funktioner som ni har sett lite grann av redan, men vi ska prata lite mer om det. Vi ska prata om programmeringsprocessen, eller hur man gör när man programmerar särskilt lite större projekt då än de här ganska små programmen som ni har skrivit hittills. Jag spelar in det, så lägger jag upp det på YouTube sen. Och det går bra att om ni har några frågor, så avbryt gärna och ställ frågorna eller skriv dem i chatten eller vad ni nu har lust med. Det jag tänkte vi skulle börja med först, och det är att repetera lite av det här med flyttal. Ni kommer ihåg att vi har sagt att flyttal, alltså icke hela tal som datorn representerar på sitt eget lilla sätt med binära tal inne i datorn, de är inte alltid exakta. En del av dem går att lagra exakt. Så hela tal och halva och kvartsdelar och sånt här går att lagra exakt. Men till exempel en tredjedel eller en tiondel eller en femtedel går inte att lagra exakt. Och en sak som jag tänkte då påminna om då, det är ju det här med att akta sig för exakta jämförelser med dem. Och låt mig dela ut det här skrivbordet istället. Mitt vanliga Windows-skrivbord här, så ska vi starta Idle här och jobba lite med den. Här har vi Python och så har vi Idle här. Så, och så kommer ni ihåg att det kan vara bra att ska man göra något lite större, så gör man det i programmeringsfönstret. Så jag klickar på New File här. Och sen tänkte jag göra ett litet program som bara kör en loop och räknar med flyttal i den loop. Låt oss säga att vi gör en variabel som heter denna tiondel. Som jag börjar med att sätta till en tiondel på det här viset. Och sen ska jag använda den variabeln för att räkna mig igenom tiondelarna upp till en hel. Så att 0,1, 0,2, 0,3 och så vidare upp till 0,9 och sen en hel. Och om jag då gör en while loop och säger så länge som denna tiondel inte är lika med 1. Och det där utropstecken lika med, det är då sättet som man i många programmeringsspråk skriver skilt ifrån. Ni vet, i matematiken så skriver man ett likhetstecken och så drar man ett streck igenom det. Det betyder icke lika med. Men vad jag gör i varje i loopen här är att jag skriver print denna tiondel. Så att jag skriver ut. Först blir det ju 0,1, sen blir det 0,2 och så vidare. Och sen så lägger vi till en tiondel till, så denna tiondelen, då plussar jag på en tiondel på det här viset. Och ni ser att plus lika med, har jag nämnt någon gång tidigare, att det är bara ett kortare sätt att skriva att denna tiondel är lika med denna tiondel plus en tiondel. Vi lägger alltså till en tiondel. Och sen efter loopen, ja, nu åker jag tillbaka ut i kanten här så att man ser att nu är vi inte inne i loopen längre. Och sen skriver jag bara ut klart. Det här programmet, när man tittar på det så förstår man att ja, den kommer att sätta denna tiondel till en tiondel. Och sen kommer den att köra while-loopen, lägga till en tiondel i taget tills den blir 1. Då är det ju inte längre sant att denna tiondel är skild från 1. Och så när den har kört 10 gånger, ja, då skriver den klart. Så jag klickar på run. Run module, kommer ni ihåg. Och jag måste kalla den någonting, tiondelar kanske. Och så kör vi programmet. Och ni ser att det där ser inte rätt ut. Den håller på att bläddra något enormt här. Och vad är det som är fel med det här då? Varför stannar den inte när denna tiondel blir 1?
Jo, det är förstås det där med avrundningsfel. Men jag trycker Ctrl-C här i körfönstret så att den så småningom stannar. Där. Felet är ju det att det blir aldrig exakt ett, utan det blir antingen 0,9999 med lite decimaler på slutet eller 1,0000 med decimaler på slutet. Så att det här funkar inte. Och tittar man här så ser man ju när vi kör det här 0,1, 0,2, 0,3, blödde, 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 4, 0,4, 5, 6, 7 och sen blev det inte riktigt 0,8, inte riktigt 0,9 och inte riktigt 1,0. Så en sak man kan göra här är ju att ändra det här skilt ifrån med till mindre än. Och så kör vi den, run module. Och då ser vi här nere, ja, då körde den ju till så länge som det var mindre än ett. För då gör det ingenting att det här avrundningsfelet blev, att det blev 0,999 istället för 1,0 exakt. Men är det här en bra lösning? Ja, det är det ju inte heller egentligen, för att problemet här är att avrundningsfelet, det är visserligen inte slumpmässigt på riktigt, men det är väldigt svårt att som människa sitta och se att jo, men det kommer att bli precis lite mindre än ett. Det kommer inte att bli 1,00000 och sen decimaler. Det kan man inte riktigt veta utan att noga räkna igenom alltihopa. Så vad hade hänt om den hade blivit istället för 0,999 så hade det blivit 1,000 med decimaler? Ja, då hade den ju kört till 0,9 här. Det här är ju ungefär 0,9. Och sen hade den aldrig kört den sista ettan här. Och det kanske man vill, eller så vill man inte det. Det är frågan vad man vill göra. Så istället för att använda decimaltal, alltså flyttal, för att styra en loop, så kan det vara bättre att göra loopen med heltal istället. Till exempel så här. Jag fortsätter programmet, vi börjar om. Jag sätter denna tiondel till en tiondel. Och sen, hur många varv är det vi ska köra i loopen? Ja, vi ska ju köra 9 kan vi tänka oss att det kommer hela vägen upp till 1. Ja, varför inte göra en for loop? For i en range, nu ska vi se om jag tänker rätt här, 9 gånger. Och sen i varje varv i loopen, jag bara kopierar dit det som står här uppe då. Jag kör loopen 9 gånger för att den här range och i-variabeln i for-loopen, det är inga flyttal utan det är heltal och där blir det alltid rätt. Och om jag kör de här två, nu blir det ju 2 stycken olika loopar här när jag kör run-module. Och där så, ja, jag körde bara till 0,9, jag skulle kanske ha kört till 10 istället där, så hade det blivit vad jag hade tänkt mig att den skulle visa för någonting. Run module. Okej. Där. Då ser ni, ja, även nu så körde jag tills det blev nästan exakt ett, men inte riktigt exakt ett. Men i det här fallet då, när man använder heltal istället i range för att loopa sig igenom, ja, då spelar det ingen roll att det blir avrundningsfel i decimalerna. Så att jag skiljer på, i det här fallet, loopvariabeln som är i här och den går igenom rangen här. Och den här flyttalsvariabeln som jag använder för att räkna. Eller för att hålla reda på vilken tiondel jag är på. Hänger ni med på det? Undvik flyttal så fort man har exakta jämförelser. Och där det är viktigt då om exakt hur decimalerna på slutet blir. Så att inte avrundningsfelen förstör för oss. Så akta er för flyttal. Okej. En sak som jag undrar om. Har vi pratat om det här med variablerna? Att de är små lådor som
brukar man säga i början, innehåller saker. Men att egentligen så är det inte riktigt sant att de innehåller saker, utan det de innehåller är referenser till de saker. Men jag tror att jag har pratat det på en tidigare föreläsning. Kommer ni ihåg om jag har gjort det? Yes, bra. Då behöver vi inte köra det en gång till här. Utan vi kan istället gå vidare med funktioner. Ja, repetera gärna, det kan vi göra. Vi har, det är inte så att vi inte hinner. Om jag byter till whiteboard här. Så är det min tanke att visa till exempel om jag gör lite Python-kod här. X är lika med 5, Y är lika med 3, Z är lika med X plus Y. Så ska vi rita upp den lådan. Men jag fick en fråga nu i chatten här att det står, man kan väl lägga till en if-sats i loopen. Om det är fler än en decimal så ska den runda uppåt eller neråt till en decimal. Ja, det är inte så lätt det där. Jag skulle nog, det går väl att göra det lite med avrundningar här. Och man kan lägga till en if-sats att man avrundar här så att man räknar med bara ett visst antal. Men problemet här, om man säger fler än en decimal, ja, vad innebär det för någonting? För det är ju så att egentligen om jag försöker lägga 0,1 i en flyttalsvariabel i datorn, i Python eller i vilket annat språk som helst som räknar med flyttal, så 0,1 finns ju inte, utan 0,1 på riktigt är 0, och sen ett 0,0,0,0,0 och sen ett stort antal decimaler på slutet där. Vi ska se. Så att gör jag om det till en sträng och kollar antalet decimaler, så är det ju många fler decimaler egentligen på riktigt. För att det man lagrar i datorn, vissa tal går att lagra exakt som 0,5 till exempel, vissa går inte som 0,1. Utan på riktigt så är det då väldigt många decimaler. För att internt så är det ju binära tal. Och på samma sätt som man inte kan lagra en tredjedel exakt med vanliga siffror 0-9. Det blir ju 0,333 i all oändlighet. Så är det vissa tal i datorn som inte går att lagra med binära siffror. Och till exempel 0,1 eller 0,2 som funkar jättebra att skriva som vanliga decimaltal med vanliga siffror 0-9, de går inte att lagra exakt med binära tal, med flyttal och binära tal, utan det man lagrar då är att man lagrar ett ungefär samma tal med en avrundning till något som går att lagra. Och om man då gör om det till en sträng och verkligen kollar vid hur många decimaler det är, så blir det ju en väldig massa decimaler. Så länge som, eller jag skulle vilja säga så här, undvik flyttalsjämförelser så mycket som möjligt när det är viktigt att det är exakt, utan räkna med heltal istället. Det är oftast bättre. Sen ibland så spelar det inte så stor roll. Om jag är på en bank och ska göra ett bankprogram som håller reda på folks pengar, då är det viktigt att decimalerna stämmer exakt. Då ska man inte räkna med flyttal. Men säg att jag gör någon sorts simulering av ekonomin i Sverige och så är det pengarflöden hit och dit. Ja, om det är 0,9 miljarder eller 0,8999 miljarder, där spelar inte det så stor roll. Okej, tillbaka till de här variablerna nu, och låt oss titta lite på dem, det här med att man kan ha referenser. Den här lilla Python-snutten som jag har skrivit här, ja, vi har en variabel som heter x, jag ritar en lådan. Den heter x och vi la ju en femma i den. Jag har en annan liten låda som heter y, jag la en trea i den. Jag gör en variabel som heter z
Och då kommer ni ihåg hur det funkar när man gör så här, att en tilldelning är ju att först räknar vi ut vad det här till höger blir. Och om det står en variabel så här, ja, då hämtar man ju innehållet i variabeln, det var 5. Man hämtar innehållet i den andra variabeln, det var 3. Man räknar ut vad summan blir, 8. Och så lägger man resultatet då i den här variabeln som står till vänster om likhetstecknet. Så det blev 8 som ligger där. Och gör jag nu, låt oss säga så här, att x är lika med y. Ja, vad händer då för någonting? Jo, då har vi ju sett förut att det vi gör är att vi tar, än en gång, innehållet i, det är ju 3. Och så lägger vi det i variabeln x. Så att nu när vi har gjort den här nya tilldelningen så innehåller x inte längre 5, utan den innehåller 3. Och förstås, kom ihåg att z ändras ju inte, för att det är inte matematiska ekvationer det här, så att z nu får ett nytt värde, utan det som händer är att man gör allting steg för steg. Och att vi lägger ett nytt värde i lådan y nu påverkar inte vad som händer med lådan z i steget innan. I alla fall, här när jag gjorde den här sista tilldelningen och kopierade trean som låg i y till variabeln x, då ser det ut som att vi har gjort en kopia av trean. Men om vi jobbar med till exempel, det kan vara fyrkanter och fönster och grejer. Jag har en rectangle. Den kan få ligga i variabeln r här nere. Här har vi variabeln r. Som är, och den ska ju ha lite argument när man skapar rektangel. Man ska ha 2 punkter, men det bryr jag mig inte om nu. Utan ni får låtsas att det är ett par punktvariabler där också. Ja, vad innehåller den här nu då? Jo, då kan man ju tro och att det hamnar, den här rektangeln hamnar i lådan R. Och tänker man sig nu att jag har, låt mig förresten sudda ut att jag skrev rektangel förut där och blandade ihop språken här. Det är ju inte så att man måste skriva på det här viset, utan man skriver ju bara R lika med rektangel. Låt oss säga att jag har en variabel R2. Men jag kan faktiskt skriva det här då. Och så gör jag så här. Ja, här dyker upp en variabel R2. Och så hamnar det en rektangel i den. Ungefär som att det hamnar en trea i variabeln y. Och det där blir ju bra tills man börjar göra saker med den ena av dem. Till exempel flytta den eller någonting. Och problemet nu är att det här som jag har ritat i R och R2 är inte sant. Utan på riktigt, om jag kryssar över dem där. Så det som händer på riktigt är ju det här med att lådorna innehåller inte objekten själva, utan de innehåller referenser till dem. Så att när jag gjorde R lika med rectangle, ja, då ligger en referens, jag ritar den som en liten punkt här, i R. Och det jag gör när jag gör R2 lika med R, när jag kopierar innehållet i R och lägger i R2, det är att jag kopierar referensen. Eller pekaren kan man kalla det också. Så att det finns bara en rektangel. Och nu kommer bägge lådorna att referera till samma rektangel. Både variabeln R och variabeln R2. Och en av de frågorna som ni ska svara på då i, som en del av examinationen, är ju precis det här. Så att här har ni ju lite hjälp för den då. Var det några frågor som ni hade på detta? Eller var det ganska klart? Ingen säger något. Ingen skriver något i chatten eller någonting. Så vi går väl vidare då. Och
Nästa sak som jag hade tänkt prata om idag, det var det här med funktioner. Och vi har ju sett funktioner förut. Jag tar och slänger bort den här teckningen här. Vi har ju sett funktioner, att en funktion kan man se när man programmerar som två saker. Antingen det här med matematiska funktioner. De är ju en avbildning från en definitionsmängd till en värdemängd, om man nu ska vara strikt enligt vad matematikerna säger. Det vill säga, vi kan se funktionen som en maskin som man stoppar in ett värde i och utkommer ett annat värde. Och om jag ritar då på min whiteboard egentligen. Om man har till exempel sinusfunktionen. Så kan vi tänka oss att den är den här lilla maskinen här som man ska försöka rita. Med inmatning och utmatning, och så heter den sinus. Och jag stoppar in 3,14 och utkommer nästan 0 i alla fall. På ett ungefär 0. För att dels, ni kommer ihåg det här med avrundningsfel. Dels så blir det inga exakta tal hur noga man än försöker räkna. Och dels så 3,14 är ju inte pi, utan 3,14 är bara nästan pi. Här är det i alla fall en avrundning. Eller här är det i alla fall en inmatning och en utmatning. Vi skickar in saker till sinus och vi får ut saker. Det andra sättet att se funktioner i programmering, det är ju att det är en programsnutt. Jag gör så här, jag skriver 1. Avbildning, eller en maskin som man stoppar in saker i och får ut saker. Det andra sättet är en programsnutt med namn. Att man bara har satt ihop flera stycken rader i Python. Och sen ger ett namn till alltihopa. Och går vi tillbaka till min Windows-maskin här med Idly. Så när vi har tittat i boken så har de ju ofta gjort så här, att istället för att skriva programmet på det här viset som jag gjorde här, att bara skriva upp vad som ska hända, så har de gjort en funktion av det hela. De har sagt så här, att den här funktionen kallar vi för main. Och sen så måste man indentera. Jag ska kolla om det inte finns en färdig funktion för att putta in alla raderna ett visst antal steg. Det jag har gjort här, och jag kan ju ta bort den här tomraden så ses det tydligare. Det är ju att jag har sagt att alla de här raderna här är funktionen main. Och då har jag skapat funktionen. Jag har sagt att ja, det där är funktionen main. Den heter så, den innehåller de raderna. Och sen på slutet så kör jag faktiskt funktion. Och att den heter main i det här fallet, det är ju inte någonting som måste vara, som till exempel om man programmerar i Java eller C# eller C, att den alltid börjar köra en funktion som heter main, utan igen då, den gör ju saker i ordning som det står, och här står det definiera funktionen main, att den innehåller de här raderna, och sen kör vi den. Den kunde heta gurka istället, precis lika gärna. Gurka, eller precis lika gärna. För datorn kan den precis lika gärna heta gurka. För en människa som läser det här så är det ju kanske begripligt att main är huvudfunktionen som ska köras, medan gurka, det är bara ett konstigt namn. Men om jag kör det här programmet nu så ska det hända precis samma sak som förut när vi körde det. Okej. Och ja, vi fick samma utmatning för att programmet gör ju samma sak. Vi ska prata om parametrar och returvärden. För när vi tittade på sinusfunktionen så då var det ju så att vi skickade in saker och det kom tillbaka saker. Här så skickar vi inte in någonting till gurka. Det står ju ingenting här. Här står det ingenting. Och det kommer inte tillbaka något ur gurkafunktionen. Ja, den skriver ut saker på skärmen. De här sakerna här. Men det är inte resultat som kommer ut ur gurkafunktionen, utan det är vad man brukar kalla sidoeffekter, biverkningar på svenska egentligen. Det heter side effect på engelska, men tittar man i uppslagsboken eller ordlistan så
så är ju side effect egentligen biverkning på svenska, ungefär som man tar en medicin mot huvudvärk och så får man ont i magen då, som biverkning. Utskriften är då biverkningar av funktion. Men vi ska titta alldeles snart nu på det här med parametrar som man skickar in till funktionen och returvärde. Men innan vi gör det så ska vi titta lite på hur saker beräknas. Och vadå hur saker beräknas? Ja, låt mig ta bort hela det här innehållet. Bort med det. Och så tittar vi på lite enkla exempel här. X är lika med 3,14. Y är lika med sinus 3,14. Och så vet ni att om jag försöker köra det här nu så kommer det inte att hända någonting vettigt. För den kommer att säga att vad är sin för någonting. Så att man måste importera från mattepaketet. Så jag skriver from math import. Ja, hela alltihop. Om jag nu kör det här. Run module. Så ja, det blir ju inga utskrifter för att jag har inte sagt att jag ska skriva ut något. Det är bara i det här fönstret till vänster som det faktiskt blir utskrifter automatiskt. Så att jag kan göra print y här så att vi ser att det händer någonting när man kör programmet. Run mod. Sådär, och ja, som sagt då. Ungefär noll blir det med avrundningsfel. Om jag nu gör så här. Y är lika med sinus av x. Och sen print y. Vad händer då för någonting? Jag kör. Run module. Ja, färdigt, färdigt. Och ja, ni ser att det blir ju samma resultat. För förstås. På samma sätt som y var sinus av 3,14. Så här så sa jag att y var sinus av x. Och x är ju 3,14. Så det som händer om man har skrivit x här. Ja, det är ju att den hämtar värdet av x. Och även om jag gör någonting annat i den här. Innanför parentesen här. Låt oss säga 3,04 plus 0,1. Och det där inser ni att det här blir också 3,14. Om jag gör print y här och låt oss se nu vad som händer när jag kör det här. Så blev det samma sak igen för att den börjar ju med att räkna ut 3,04 plus 0,1. Och det där är någonting som vi kallar call by value. Låt mig byta tillbaka till min whiteboard pipeline här. När man anropar en funktion och den kan heta vad som helst, men vi tar sinus som exempel här. Och det var någon som frågade vad är det färgerna definierar? Ja, om det är färgerna som jag skriver ritar med här. Att jag skriver med svart här och sen så då tänkte jag bara att programkoden är svart och sen när jag förklarar saker så ritar jag med lite andra färger. Tittar man i idle-fönstret så försöker den hjälpa till genom att ge lite olika färger till saker och då tror jag att nyckelord som from och import blir i alla fall på min dator, orangea. Och funktionsnamn blir lila och textsträngar blir gröna. I alla fall, den börjar med att räkna ut det här argumentet till sinusfunktionen, eller parameter. Så att det första som händer är att den räknar ut det där, 3,14. Och sen tar den det och skickar det till funktionen. Så att det inte är så att funktionen får
det här uttrycket 3,04 plus 0,1 och sen måste sinusfunktionen räkna ut det. Och det där kan man göra hur krångligt som helst. Man kan säga till exempel att, nej, nu skulle jag ju rita med den svart här. Sinus 3,04 plus sinus av 3,14. Sådär kan man göra. Och vad är det för någonting då? Jo, då börjar ju, eller Python tittar på det här och ser att ja, här ska jag anropa sinus. Vad är det jag ska skicka till sinus? Och det är ju det där. Men då börjar den med att räkna ut det. Då ska vi räkna ut det här. Men då ser den ju att, aha, men det är också ett funktionsanrop. Sinus. Och då måste jag börja med att räkna ut det här som står här. Men det är ju ett uttryck med ett funktionsanrop här. Så då måste jag börja med att räkna ut det. Och nu blev det ju till slut någonting som går att räkna ut. 3,14, ja det är ju en litteral, det är ju ett färdigt tal. Så att det här blir 3,14. Och så anropar vi sinus på 3,14. Det vill säga nu tar den 3,14 och skickar till sinus här. Och ut ur det så får vi... Ja, vad var sinus 3,14? 0,00159 ungefär. 0,0. Jag avrundar till 0,002. Och nu har den det plus 3,04 för att nu har vi resultatet av det här. Och så ska vi ta 3,04 plus det. Så att resultatet av det här blir 3,042. Och så tar vi det och skickar till den sinusfunktionen. Ut ur det så kommer någonting. Låt oss säga 0,003 kanske. Och då till slut så har vi räknat ut hela argumentet till den första sinusfunktionen. Så då skickar jag dit. Så att vi börjar med att räkna ut det man ska skicka till funktionen. Och det får man göra i flera steg på den viset. Och vi har ju sett ett exempel på det där som vi har sett redan i början här. Ni kommer ihåg eval och input. Vi har ju sett ganska mycket kod som ser ut så här ungefär. Antal bilar är lika med eval. Input ange antal bilar och så två slutparenteser. Och det där är ju ingenting magiskt konstigt som man bara ska lära sig att så där skriver man. Utan det som händer här är ju att vi har till att börja med en tilldelning. Så vi ska lägga någonting i variabeln antal bilar. Och vad är det vi ska lägga där? Jo, det är hela det här resultatet av hela det här uttrycket. Om det hade stått 5 där, eller 2 plus 2, då hade man räknat ut vad det blir. 5 respektive 4. Och sen lagt det antal bilar. Men här måste vi ju börja med att anropa funktionen eval här. Men det kan vi inte göra än, för att vi måste börja innan dess med att räkna ut vad eval ska ha för någonting. Och eval ska ju få resultatet av input. Så vi måste börja med att anropa input. Men vad ska den ha för argument då? Jo, det är ju det här, den här textsträngen. Och det är ju en litteral. Den är färdig redan från början. Så att vi tar textsträngen som innehåller ange antal bilar. Skickar till inputfunktionen. Och då kommer ni ihåg att stanna programmet och vänta på att användaren skriver något. Användaren skriver 35 till exempel. Och trycker på enter. Och då är det den raden. En trea och en femma. I form av text som input ger som resultat. Sådär. Och eftersom vi inte kan räkna med den där strängen nu, till exempel att lägga till 1 till den och få 36, ja, då skickar vi den till eval här som gör om den till ett tal. Och sen då när vi har talet 36, ja, då kan lika med-operator här, tilldelningsoperator, lägga den i variabeln antal bilar. Och det kunde man ju ha gjort i flera steg om man hade velat. Jag hade kunnat säga så här, textsvar är lika med input
ange antal bilar på det här viset. Och sen kunde jag ha sagt att talet är lika med eval utav textsvar. Och så sen då i antal bilar så kunde jag ha lagt resultatet då, det här talet som jag räknade ut. Det här gör samma sak, det är bara att det blir många fler rader här. Den input stannar, ger textsträngen 35 som ligger i variabeln textsvar. Sen tar vi och gör eval på den. Den är fortfarande textsträngen 35. Skickas till eval, ger talet 36 och den lägger vi i variabeln talet. Och sen här sista steget är bara en kopiering. Ta 36 som ligger i variabeln talet och kopiera till antal bilar här. Samma sak som vi gjorde med en enda rad i början här. Så att, ofta kan man i programmering bygga ihop ganska många saker på en enda rad. Det är inte säkert att det är bra att göra det så, för då kan det vara lite svårare att läsa och förstå programmet. Å andra sidan, för en van programmerare så om det är många rader och mycket kod, ja, då blir det ju mer att sätta sig in i, det är mer att läsa, så att då kan det hända att det blir mer svårförståeligt bara för att det är mycket kod. Så därför så kan det för vana programmerare vara bra att till exempel trycka ihop hela den här eval och input på en enda rad. Okej, några kommentarer eller frågor på det där innan vi går vidare med att titta på hur man skriver egna funktioner som faktiskt kan ta emot och returnera saker. Jo, jag fick en fråga om inlämningen med svaret på de här frågorna som jag har lagt upp i Blackboard, och den kan ni skicka in hur ni vill, om ni vill göra ett dokument, en PDF, eller om ni bara skickar ett vanligt meddelande med att skriv svaren i dem, eller ett vanligt mejl. Det funkar vilket som. Ni kan till och med skriva det på papper om ni vill. Okej. Låt oss då gå vidare och titta lite på funktioner som faktiskt tar emot och skickar tillbaka saker. Anta att jag vill göra en funktion som lägger ihop två tal. Det finns ju redan plus, men jag vill göra en funktion av det så att jag kan skriva till exempel plus, 2 och 3. Och sen som resultat så ska den där ge 5. Det är en onödig funktion för att plus finns redan, men nu tänker jag att vi vill göra det. Ja, hur gör vi det där då? Ja, vi får ju börja då med att skriva som vanligt def för att definiera en funktion. Den ska heta plus. Och sen kommer ni ihåg att varje gång man definierar en funktion så har man ju de här parenteserna här och ett kolon. Och orsaken till att parenteserna finns där, det är att där kan man skriva parameterlistan som är listan med de saker som funktionen kan ta emot. Till exempel när vi skickar 2 och 3 till. Så om vi backar ett par steg här och sen skriver jag några namn här bara. Till exempel x och komma y på det här viset och sen ett kolon. Ja, då har jag gjort en parameterlista här. Jag säger att plusfunktionen som jag skriver, den ska ta emot två saker. Den ena kommer att hamna i en variabel som heter x och den andra i en variabel som heter y. Och sen inne i funktionen så kan jag skriva summan är lika med ja, x plus y och allt vad jag ska göra för något. Och sen så ska man ju skicka tillbaka resultatet. Så ni ser att plus 2,3 ska ju bli 5. Så då finns det ett kommando eller ett nyckelord i Python som heter return. Summan. Sådär. Det där är hela definitionen av plusfunktionen. Och nu så kan jag använda den till exempel för att skriva plus 2,3 och det blir 5. Och låt mig bara provköra det här så att ni ser att jag har gjort rätt. Jag delar ut min idle här. Vi kan ta bort mattefunktionerna och så gör vi def plus x, y, kolon,
summan är lika med x plus y, return summan. Och så testar vi det här med plus 2,3 som vi hade. Och om vi nu kör det här, ja, ni kommer ihåg att den kommer inte att ge några utskrifter för att det är ju bara här i skalfönstret, i idle shell, som saker skrivs ut automatiskt. Utan vill jag ha någonting här så får jag antingen göra på det här viset att resultatet är lika med sådär och sen göra print på resultatet. Att, det vill säga, jag lägger summan av 2 och 3 i en variabel som heter resultatet. Eller så kan vi använda det vi lärde oss alldeles nyss om att man kan skriva så här. Då får den då börja med att räkna ut 2 plus 3 genom att anropa funktionen plus. Och sen skickar vi resultatet till print. Så bägge de här nu ska skriva ut 5 om vi har gjort rätt. Och titta, det gjorde de. Och jag kan krångla till det lite om jag vill. Jag kan skriva resultat nummer 2. Nu ska vi testa om jag kan använda svenska tecken i variabelnamn. Det tror jag beror på språkinställningar. Vi märker om det funkar. Jag plussar ihop först 2 gånger 3 och 2 plus 2 på det här viset. Och sen skriver jag ut resultat nummer 2. Nu klipper jag och klistrar lite grann här så jag slipper skriva så mycket. Vad ska det här bli? Ja, då ska den ju, som ni kommer ihåg, börja med att räkna ut de här. Den skickar inte 2 gånger 3 som ett uttryck till plus, utan den börjar med att räkna ut 2 gånger 3 som blir 6. Den räknar ut 2 plus 2 som blir 4. Och så skickar den 6 och 4 till funktionen plus. Och den följer precis den ordning som står här. Att om det första jag skickar hamnar i den lokala variabeln i funktionen som heter x, som jag sen kan använda. Och resultatet av 2 plus 2 som blir 4 hamnar i y. Så att sen så kan jag då räkna ut att summan blir 10. Och om jag nu kör det här så blir det 10. Ni ser att det funkar. Och jag kan till och med använda plusfunktionen själv här. Att om jag kopierar samma alltihopa här. Så istället för att skriva 2 plus 2 här på slutet så kan jag använda plusfunktionen. Så där ser ni. Och det blir inget konstigt där att funktionen plus på något vis blir förvirrad över vad den håller på med just nu för att jag anropar den 2 gånger i samma uttryck här, utan det sker ju ett steg i taget. Den börjar med att räkna ut vad den ska skicka till plus, 2 gånger 3 är 6. Och sen det andra är plus 2 gånger 2. Då får den anropa plus först en gång, räkna ut 2 plus 2 som blir 4. Och sen kan den anropa plus med 6 respektive 4. Och vi ska få 10 igen då, om jag nu kör alltihopa. Så. Och det är ju precis som i matematiken. I matematiken kan jag ju skriva, om jag gör en liten kommentar här. Jag kan ju skriva sånt som sinus av cosinus x på det här viset. Eller sinus av cosinus plus sinus x. Sådär. Det funkar ju i matematiken också. Precis samma sak händer där. Räkna ut cosinus x, räkna ut sinus x, plussa ihop dem. Och sen så kör vi sinus på resultatet. Ja, bensträckare start. Klockan är nästan 2. Så då ska vi köra en liten kvartsrast. Efter rasten så ska jag prata lite mer om varför vi vill ha funktioner överhuvudtaget. Det har ju funkat utmärkt att inte ha det, har vi sett när vi har gjort program som inte haft någon mainfunktion. Och sen ska vi prata lite mer om programutveckling och sådana saker. Men det gör vi efter rasten, så nu tar vi rast till kvart över. Och om ni har några frågor som ni kommer på under rasten så är det okej att ställa dem efter rasten. Okej, rast.
välkomna tillbaka. Rasten är slut. Var det någon som kom på någon fråga att ställa under rasten? Så varsågod och fråga nu. I annat fall så kommer jag fortsätta att prata om lite programutveckling eller hur man programmerar. Och det första som jag ska säga, det är ju anledningen till att vi överhuvudtaget har funktioner. Och det finns egentligen två anledningar till att man gör funktioner i sitt program. Och det är samma anledning egentligen som till att vi har moduler också. Den första anledningen är att man kan återanvända funktionen. Och till exempel om jag går tillbaka till mitt skrivbord här. Här. Och så har vi haft en plusfunktion här, ja. Den kan vi återanvända om vi vill, som vi har gjort ett antal gånger. Nu är den kanske inte något jättebra exempel, så låt oss ta en annan funktion. Låt oss säga att vi gör en hälsningsfunktion. Jag kan kalla den greet, hälsa på engelska. Och så skickar vi med två saker till funktionen. Vi har en parameterlista med time och name. Tiden i time då är till för att den ska kunna säga antingen god morgon eller hallå. Och namnet är namnet på den som man ska hälsa på. Och då kan man göra så här att om tiden är före klockan 10. Vad ska vi göra då? Jo, i så fall gör vi print good morning. Nej, good morning. Och sen namnet. I annat fall, om det är efter klockan 10 eller klockan 10 och senare, så kan vi skriva ut hello och sen tar vi namnet. Då har jag den här funktionen och nu kan jag använda den hur många gånger jag vill i mitt program. Jag kan hälsa på greet med det. Klockan 8 så kan jag hälsa på Anna. Jag kan också klockan 8 hälsa på Olle. Och jag kan sen på kvällen, låt oss säga klockan 17 då, hälsa på Anna igen. Och om jag nu kör det här. Och jag kan ju låter skräpet här i början, de här utskrifterna var kvar. Det intressanta är ju de här utskrifterna på slutet som kommer att komma nu. Run module, okej. Okay. Och då säger den good morning Anna, good morning Olle och hello Anna. Ni ser att jag kan använda samma funktion ett antal gånger så att jag kan återanvända den. Det var den ena orsaken till ett par funktioner och den andra är ju modularisering. Det är väl en sorts allmän observation eller lärdom att saker blir lättare att göra om man delar upp dem i flera steg. En dum liknelse är att det är lättare att hoppa en meter 10 gånger än att hoppa 10 meter i ett enda hopp. Men ska man konstruera någonting, säg att jag ska konstruera en bil. Ja, då gör jag inte en jättestor konstruktionsritning över hela bilen utan jag gör en sak i taget. Hjulen konstrueras för sig, ratten konstrueras för sig, motorn för sig, bilradion för sig och sen sätter man ihop de olika modulerna. Och när man gör ett program, ja, då kan man dela upp den i ett antal funktioner som var och en löser ett problem. Till exempel hälsa då, om det ska vara ett riktigt enkelt exempel här. Och så kan varje funktion då vara en sån här modul eller en del av programmet. Och det blir mycket lättare att göra en sån i taget och sen provköra den och se om den funkar innan man bygger ihop alla funktioner till det färdiga programmet. Så modularisering är en bra sak. Okej. Okay. Och förstås återanvändning. Då om ingen har något att säga om funktioner så tar vi och lämnar dem. Och så ska vi prata lite mer allmänt om programutveckling. Och om jag gör stop share och sen tar vi fram min whiteboard här igen.
Så det första vi ska prata om man har ett litet program och ska göra det. Ett litet program. Så kan man använda sig av en programmeringsmetod som heter stegvis förfining. Stepwise refinement på engelska. Det är helt enkelt det att man börjar med en översiktlig beskrivning av vad programmet ska göra. Och så delar man upp det i flera steg. Och varje sånt steg sen försöker man då beskriva i flera steg. Med finare och finare, alltså mindre och mindre steg som man beskriver. Ända tills man är nere på programkod igen. Och ni kommer ihåg det här convert-programmet som vi hade som en uppgift i början av boken här. Mata in en temperatur i Celsius, översätt den till, eller programmet ska översätta till Fahrenheit. Och sen så ska då programmet skriva ut vad det blev i Fahrenheit. Så att det programmet skulle man ju kunna ha tänkt sig så här någonting, convert programmet. Vad ska det göra? Jo, första steget. Låt användaren mata in temperatur i Celsius. Steg två. Räkna ut temperatur i Fahrenheit. Och tre. Skriv ut den temperaturen i Fahrenheit. Och vi har ju sett det här programmet, vi har gjort det. Och det var väl till och med givet färdigt i boken här, tror jag, i kapitel 1 här. Det blir ju tre rader. Den här blev en rad, det där blev en rad och det där blev en rad. Så att det var inte så komplicerat. Redan i nästa steg här så kan man ju göra programkod. Det här blev ju en programrad som såg ut så här någonting. Celsius, eval, input. Och sen skrev den egentligen what is the Celsius temperature, men jag skriver nu en förkortning, bara C-frågetecken. Uträkningen. Ja, den blev någonting i den här stilen. Fahrenheit är lika med 9 delat med 5 gånger Celsius plus 32. Det är ju formen. Och sen den tredje raden. Ja, det var bara en printsats som jag inte bryr mig om att skriva detaljen om. Så här redan redan i första översättningen här då, så, eller första förfiningen efter att ha gjort de här tre stegen, ja, så har vi egentligen programkod. Vill man göra ett annat exempel, ja, ta en studsande boll som studsar runt på skärmen i ett fönster. Och hur gör man ett sånt program då? Ja, första steget, rita en cirkel, det blir ju bollen. Två, sätt bollens fart. Tre, för evigt upprepa. Och vad är det vi ska upprepa? Jo, flytta cirkeln. Och rita den. För att, vad är rörlig grafik med till exempel en boll som studsar? Jo, det är ju att man ritar en scen av något slag. Och sen gör man en liten förändring och ritar hur den ser ut. Och så gör man det gång på gång så att man ritar en lite förändrad bild på skärmen hela tiden. Och då ser det ut för oss som tittar på som att den rör sig. Precis som på film, att filmrutor är ju att saker förändras lite grann mellan varje ruta.
Och ska vi förfina det här? Ja. Rita en cirkel är inte så mycket att förfina. Det är, vi som har hållit på med grafikpaketet vet ju att ja, man gör ett cirkelobjekt och sen gör man draw med det objektet. Så att här kan vi översätta till programkod så att ett A blir kanske C lika med circle, och så ska vi ha en punkt här, punkt XY, och sen C draw på ett fönster som vi kommer på nu att vi har inte skapat något fönster. Ja, men då får vi göra det innan alltihopa, så att vi får lägga till en nollpunkt här. Skapa ett fönster. Sätt bollens fart. Ja, vad är det för någonting då? Om det här var ett A, ett B. Ja, farten har ju, eller hastigheten egentligen på bollen, har ju en riktningskomponent. Och den har också ett en magnitud. Eller ett annat sätt att säga samma sak är att den har en x-komponent och en y-komponent. Hur snabbt förflyttar sig bollen i x-led och hur snabbt förflyttar den sig i y-led? Ja, låt oss säga att den är dx är lika med, säg att den flyttar sig en enhet. Vad nu den enheten är beskriver för något i x-led och y-led. Och sen för evigt upprepa, ja, hur flyttar vi cirkeln och ritar den? Och om det är grafikspaketet så är det ju ett färdigt anrop för det, för bägge två sakerna. Det vill säga vi skriver C move. Och hur ska man flytta den? Ja, nu skriver jag fel här uppe, dx, dy ska det vara för att det är x led och y. Flytta den dx, dy. Vi har utgått från en ganska översiktlig beskrivning och sen förfinar vi den mer och mer. Och till så småningom så kommer man ner på programkod. Och ibland måste man backa tillbaka för man kommer på att nej, men det här funkar inte. Vi måste ändra lite grann. Och sen när man provkör det här, vad händer då? Jo, då upptäcker man att ja, vi har inte sagt någonting om kanterna på det här fönstret. Så att bollen kommer åka iväg någonstans och kanske åker den iväg alldeles för fort. Så att vi hinner knappt se när den säger svors och försvinner ut ur fönstret. Så att nu kommer vi behöva gå tillbaka och göra mera ändringar i våra grundförutsättningar här. Vi måste kolla kanterna, att bollen har kommit fram till kanten och sånt. Men det illustrerar i alla fall principen här att vi börjar med en översiktlig beskrivning och sen förfinar vi den mer och mer. Och i det här fallet så är det kanske inte så mycket funktioner och moduler vi jobbar med, utan det kommer att vara enskilda rader i programmet. Vi har också exempel här på det som vi kallar pseudokod. Pseudokod eller halvkod kan man säga också. Det här är ju inte programkod, men det liknar programkod. Till exempel den här för evigt upprepa. Ja, det är ju motsvarigheten till while true. Och så betyder det gör detta i all evighet. Okej, frågor på det där innan vi går vidare med lite större programmeringsprojekt och tittar på dem. Då ska vi prata om något större projekt som man jobbar med. Jag tar och suddar ut hela den här bilden. Och sen ska jag skriva livscykel för program. För precis som människor och maskar, äpplen och sådär har en livscykel, så har datorprogram det också. Och vad är det för någonting? Jo, vi börjar med någon form av krav. Vi vill ha ett program som ska göra någonting. Och så skapar vi det programmet. Vi provkör och kollar att det fungerar. Och sen släpper vi ut programmet i verkligheten. Antingen vi levererar det till kunden eller börjar sälja det. Så att jag skriver leverans här.
om det är en kund som har köpt det, till exempel polisen har köpt ett program för att hålla reda på alla fartkameror, eller om det nu är någonting som vi säljer till slutkunder direkt, att vi säljer ett spel eller någonting. Sen så kan det ju hända att kraven ändras. Kraven är ju inte konstanta. Det kommer till exempel nya grafikkort som man kan göra mer roliga saker med. Polisen får en annan typ av fartkameror. Ja, det här gör ju att verkligheten, jag skriver verkligheten här, påverkar kraven. Och när kraven har ändrats, ja, då måste man kanske ändra i programmet. Så efter leveransen här, när man tror att man är klar, ja, då kommer en underhållsfas som påverkas av kraven då, precis som de påverkade i början här. Och då måste vi gå tillbaka och kanske inte skapa programmet på nytt då, utan göra förändringar. De ska provköras. Vi kommer tillbaka till leverans, det vill säga vi skeppar den här nya versionen av programmet. Och sen så kommer vi in i underhållsfasen och sen håller man på så här och åker runt här ett tag tills programmet blir så gammalt att vi ger upp och slutar att göra nya versioner av det. Så ni ser att det är inte så att man skriver ett program och sen är man klar, utan det är ganska mycket runt omkring. Och gör man lite större programmeringsprojekt, då brukar man vilja dela upp det i faser. Alltså egentligen den där delen av programmeringen. Det är ofta det som man ser som den riktiga programmeringsdelen. Men vi ska kolla lite grann på hur man gör det där då. Och om man igen då tar bort den här bilden. Så. Och sen ska vi titta på någonting som kallas för vattenfallsmodellen. En vattenfallsmodell av flera möjliga. Det finns lite olika varianter på det. Tanken med vattenfallsmodellen här, det är att man delar in sitt programmeringsprojekt i ett antal faser. Och sen ska då information från de tidigare faserna flöda till nästa fas. Så att det blir som ett vattenfall med information som flödar. Så att jag ritar ett antal faser här. Först har vi kravspecifikation. Vi går igenom vad är det programmet ska göra för någonting. Vi gör någon form av analys eller undersökning för att se vad är det vårt program ska göra. Och då sen så går vi vidare till nästa plats i vattenfallet här, som är att göra designen för hela projektet. Och med design så menar vi då inte vilken färg det ska ha och sånt och hur det ska se ut på utsidan, utan vi menar konstruktionen, hur ska det delas upp i moduler och så. Vi skapar också här en projektplan som beskriver hur alla de senare faserna i projektet ska se ut. Hur många som ska jobba med varje del, till exempel designfasen här, att beskriva, specificera de olika modulerna. Jag skriver så här. Projektplanen var där. Jag skriver specificera de olika modulerna. För man delar upp sitt program i många små delar som ska göras var för sig. Och sen så kommer då själva programmeringsfasen, kan vi kalla den. Vi kan kalla det modulkodning. Man skriver programkoden i Python eller Java eller vad det nu är för någonting för de olika modulerna som vi gjorde i designen. Sen tar man inte och sätter ihop alltihopa och testar det, utan det man gör är att man gör modultest sen. Man provkör varje modul och testar den och ser att den funkar som den ska. För ungefär som det är lättare att konstruera programmet del för del, så är det lättare att testa det också. Om jag har kanske ett stort projekt 1000 moduler. Och sen om jag sätter ihop allihopa till ett färdigt program och sen provkör, så funkar inte programmet. Ja, då vet ju inte jag
var någonstans är det felet? Jag måste börja leta i alla 1000 modulerna och även i kopplingarna mellan dem ifall det har blivit fel där. Så att jag gör ett test av varje modul för sig. Sen kommer nästa steg. Integration, att sätta ihop alla modulerna. De ska ju då helst funka allihopa. Men det kan ändå bli så att när man kopplar ihop dem så hade man inte riktigt tänkt på hur de skulle samverka. Så att vi behöver ha ett avslutande systemtest här. Och sen så är det dags för leverans eller installation av projektet. Och så småningom så kommer vi till en underhållsfas som jag inte får plats att skriva med här. Men det kommer nog från den förra bilden att underhåll och jobba vidare med projektet. Och tanken är alltså att vi ska i kravspecen här bestämma precis hur det programmet ska vara. Vi ska göra en plan som beskriver precis hur vi ska jobba. Vi ska göra varje modul för sig, sen sätta ihop allihopa och så testar vi och ser att det verkligen funkar som vi har tänkt oss. Och så levererar vi alltihopa. Det är Vattenfallsmodell. Problemet med den är att den inte fungerar. Det går inte att göra så här. För att vad händer för någonting om man försöker göra så här? Ja, man kanske upptäcker när vi skriver de olika modulerna att nej, den här modulen kan ju inte vara på det viset. Så då måste vi gå tillbaka till designen. När vi testar modulerna så kanske vi upptäcker att jaha, nej, den där modulen funkar inte. Vi måste gå tillbaka till dit och ändra i programmet. Eller vi kanske måste gå, oj nu suddar jag ut alltihopa. Vi måste kanske gå tillbaka hela vägen till designen. Eller kanske är det så att vi måste gå tillbaka till kravspecen för vi inser att ja, vi har spesat att den här ska ha intelligens och kunna förstå bilder vi ritar och sen rita om dem så att de är snyggare. Ja, det var inte så lätt, så det måste vi göra om kravspecen. När vi sätter ihop alltihopa, ja, då visar det sig att designen var fel, vi måste gå tillbaka. När vi gör systemtestet, nej, det här gick ju inte att göra så att vi måste gå tillbaka till kravspecen. Hela tiden måste man gå tillbaka, fast hela idén med Vattenfallsmodellen var att man inte skulle behöva göra det. Så i praktiken så måste man göra någonting annat och man får då ta de här återkopplingsgrejerna. Jag har ju ritat en massa pilar tillbaka och använda sig av det. Och då kan man, om jag suddar ut Vattenfallsmodellen, för den ska vi inte använda, så kan vi ha någonting som brukar kallas för agil, alltså smidig ungefär, programutveckling. Eller ibland säger man experimentell programutveckling. För tanken är den här att vi gör det lite enklare för oss. Vi gör en del av systemet. Vi väljer ut en liten bit och gör den. Och sen provkör vi den så att vi funkar, att den funkar. Och leverera den till den som ska ha projektet så de får provköra. För ni kommer ihåg med Vattenfallsmodellen så var det bara precis på slutet i leveransen som de som faktiskt ska ha programmet får provköra det. Och så upptäcker de att det här var inte alls vad vi vill ha. Utan man tar varje liten del, provkör, levererar eller låter de som ska ha programmet provköra det. Och sen så går vi tillbaka till början och gör nästa del. Med återkopplingen som vi fick. Och det där blir då mycket bättre. På det viset så slipper man den här otympliga vattenfallsmodellen som inte funkar. Okej. Frågor på det här om programutveckling. Då är jag egentligen klar med det jag hade tänkt att säga. Det finns, jag har lite programexempel som hur man kan programmera Lego Mindstorms med Python, alltså våra robotar. Nu har inte jag någon robot att visa på så det blir lite fånigt. Om ni vill så kan ni titta på, jag kommer att, om jag inte redan har gjort det så kommer jag lägga
mina minnesanteckningar för dagens föreläsning på Blackboard. Är man intresserad så kan man då kolla på, att, på hur man jobbar med motorer och sensorer i Python på Lego-robotar. Men i övrigt så är jag klar och jag kommer att träffa grupp 1 imorgon och grupp 2 på torsdag om jag inte har blandat ihop schemat här. Och tanken är ju då att under denna vecka så ska ni jobba med och rita ett program med det här grafikpaketet och visa det för mig. En del har redan hunnit göra det, men ni andra då får göra det. Sen dessutom de här frågorna som jag ser att jag har fått ett gäng som redan har skickat in. Okej. Då är jag klar. Jag fick en lite specifik fråga här om flyttal som jag ska kolla på. Men i övrigt så är jag färdig för den här föreläsningen och säger tack så mycket. Jag ska kolla på den där saken. Okej, slut för idag.